Satan är guden av denna världen. Det kan vi se i princip överallt. Det finns väldigt många som dyrkar Satan för att lyckas och så i detta livet. Det är inte så att man enbart är en satanist om man bär svarta kläder och upp- och nervända kors på sig, utan det finns väldigt många så kallade vardagssatanister som klär sig helt vanligt, som ser helt vanliga ut, men de dyrkar Satan. Man kan märka att den här världen är satanistisk genom att bara sätta på en film. De flesta filmer har satanistiska budskap. Många texter i låtar är satanistiska. Och man kan märka det när man går ut och så ute på stan, på olika, när olika företag ger reklam för sina produkter och sånt. Vi kan ta en titt på några som finns. Här är reklam för en hamburgare på McDonald's. Bilden är inte så tydlig, men ni kan se att han då, Jureskog, eller vem det nu är på bilden, jag antar att det är Jureskog, att han blinkar med ena ögat. Det är förmörkat liksom. Det representerar Satan, det representerar Lucifer. Vi kan även se det på andra ställen, som till exempel då Djurens Rätt. Här är en tidning då från Djurens Rätt, och här ser vi återigen då att personen då har förmörkat, dolt det ena ögat. Detta är då satanistiskt. Det är likadant som på, det finns väldigt mycket sånt här runt omkring. Det är då, är det allseende ögat, representerar Satan. Här har vi då en papperskasse ifrån Lidl, där de har då tagit den här stackars flickan och sagt åt henne att göra det här satanistiska tecknet då, den här gesten. Detta är satanistiskt. Och här är då reklam för Halloween på Liseberg. Detta var då för Halloween 2015. Och här finns det då Katsan ifrån Pussy, som själva omslaget är satanistiskt. Ni kan se själva här, allseende ögat. Och här är mat till hundar, Frolic. Detta är då från en musikvideo, men man kan se även, som jag pratade om tidigare, man kan se väldigt mycket sånt här i musikvideos också. Detta här i musikvideon så döljer hon ena ögat då. Och här är reklam för någon som heter Anna Tarnheim, som då fanns på olika affischer runt om i stan. Hon visade ena ögat. Och här är Måns Zelmerlöw, som då döljer ena ögat för en av hans musikvideos. Och här är en känd youtuber. Det finns väldigt många youtuber som håller på med sånt här och döljer ena ögat och sånt på olika bilder och så, vilket är då satanistiskt. Så här är en av dem. Och här är en bild från Coca-Cola där det ena ögat då är fördolt. Här är reklam från 3, det vill säga mobiloperatören 3, när de döljer ena ögat. Så man kan se att Satan finns, Satan existerar. Satan är guden av denna värld. Nästan alla företag dyrkar Satan. Det finns väldigt få som inte gör det i dessa dagar. Och man kan märka av det, som sagt, i filmer, musikvideos. Man märker det på kläder, man märker det överallt. Och inte minst Walt Disneys filmer. Där finns det väldigt många satanistiska och även budskap, som pedofiliska budskap. Här är några bilder. Det är väldigt få jag visar här, men då förstår ni poängen. Som ni ser här. Här. Sexistiska, pedofiliska budskap. Här är en bild på triangeln då, Illuminati-triangeln. Står det i bakgrunden, Ask about Illuminati. Och här då i
Lejonkungen så står det 6 i stjärnorna. Så tänk på att den här världen är satanistisk. Följ inte den här världen, utan följ Jesus. Gå efter honom och gör hans vilja. Det är det enda förnuftiga du kan göra. Han är Gud och han älskar dig jättemycket. Han har en speciell plan för dig i ditt liv. Så om du omvänder dig från alla dina synder och ger ditt liv till Jesus, så kommer han få dig att veta vad planen för ditt liv är.